under vägen, campingvakt! Ah, jag skrivit i sten. Åh, nej. Mannen, gör fucking själv någonting, jävla Sven. Hallå John, och välkomna till att titta på alla feltagningar ifrån campingsemesteravsnittet med mig, regissören. Försök att njut nu. Nu kör vi, Kristi! Nej, vänta, vi ska inte. Vi ska inte. Det är inte så brant. Så jävla feg. Bara för att jag är invandrare? Nej. Jo, säger du. Jo! Hör ni då? Mannen, gör! Okej, en gång till. Asså, gör den där. App. Du, jag ska ha den här. Men det är kul för att min mamma är alkoholist och min pappa är tjock. Jag lägger mer i ansiktet på mig. Jag bara tuller, ta det roligt! Filip kan säga hans replik. Vi tittar på honom. Ta det roligt! Tappa mig. Jag vet inte hur man blir kränkt. Hur kan folk bli kränkta? Exakt. Sluta med det. Vad är du med det då? Håll igen med båda händerna så inte skaka. Ja, jag har den. För jag ser allt. Hej. Ja, vi slår låt mig bara. Det är skitbra. Det är skitbra. Ja, det var jag. Sorry. Smidigt. Varför kollar du på... Men du får inte skratta då, du. One way to... Fantastisk engelska. Det är tvärtom just... God grön. Hade du solglasögon på det eller? Oh. Ja, det är coolast. Vad fan var det nu? Jag är dum i hela huvudet. De här syns ju hur mycket som helst. Det är just därför vi är smartare som vi konsumerar och kukar. Ja, precis. För du... Det är tvärtom just för att vi är smartare som vi... Och ger dig gott med semester då. Nej, men ja, exakt. Det är tvärt... Men Filip, så där kan du inte ha den, för då blir fel axel. Hans axel är där borta. Jag får ditt PS5. Ser du som en muslim? Men nu stoppar. Gust! Jag dog alldeles tidigt. Jag har inget gust... Nej, jag har inget gust. Jag har inget gust. Vänta. Gå närmare då. Vi ska se om någon syns i bakgrunden här. Ja, det gör de. Filip, kan du flytta dig lite... Det syns väldigt mycket bakgrunden. Tack som fan, Filip. Vänta, vänta. Och nu kastar du på pungen. Vänta, vänta. Det är han som har bokat, jag ber om ursäkt. Men Gustav, du märker att det inte åker in. Då behöver du inte ens göra något. Den måste landa i. Jag ser inte det, jag tittar inte. Du hör det. Vad sa han? Vad säger han? Utan skratt. Det var enda gången jag inte reagerade, så jag tänkte göra en annan version. Du har ju... Sen du fuckar mig, jag borde bara reagera. Jag förstår aldrig hur du fungerar i din hjärna, men... den behöver inte vara sämre än min, men den är annorlunda. Varsågod! Vad fan säger du? Förlåt, nu avbryter jag dig. Det är kul för att han får lite ont varje gång. Nej, igen. Nej, alltså vad fan säger du? Just det, en gång, det är lite... Nära. Just det, och då kan du få mer köstig. Och då... Nope. Du måste säga vad... Jaha, jag ska säga det. Men kan jag se. Kan jag... Oh, just det. Nej. Tack så mycket för att du kollade på alla bloopers med mig. Kom jättegärna på min stand-up-show i Norrtälje på Havsbyren den 16 augusti, alltså på onsdag. Biljett finns här och på länk under beskrivningen. Prenumerera jättegärna på vår podd också, Oskyddat samtal. Men framförallt, ha det så jävla gött. Kommentera så gör du mest bloopers och vad färgerna ska göra nästa gång.